Jaguar har byggt sin första kombi och jag undrar, vart är världen på väg? Kombi, det är ju egentligen Volvos signum, men alla andra prestigemärken gör det ju också, som BMW och Mercedes och Audi och nu också Jaguar. Fast de kallar sin version av kombi för Estate, för man måste ju ha ett eget speciellt namn på kombiutrymmet, det är ju viktigt. X-Type Estate kommer i fyra basversioner, två fyrhjulsdrivna med V6er på 2,5 respektive 3 liter. Två är framhjulsdrivna, en med en 2 liters V6a. Och vet ni vad, det kommer också en dieselversion av Estaten. Alltså ännu ett övertramp mot det stockkonservativa som Jaguar har stått för. Men det är svårt att vara på Europamarknaden utan en dieselmotor. Nästan alla moderna bilar, de har framljus som på något sätt pekar åt sidan. Men Jaguars framljus, de pekar rakt fram. Det är konservativt. Och det är snyggt. En del av de pengarna som du betalar för din Jagga går till ljudingenjörerna som har sett till att det där låter bra. Och det är det här det handlar om. Kombiutrymmet. Man fäller sätet och man fäller sätet och så får man ett inte helt plant lastutrymme. Och framförallt så känner man sig inte så otroligt elegant i ett transportutrymme. Om man är konservativ så vill man inte bygga en kombi. Varför? Jo, därför att en kombi, det förknippas med hantverkare och att det är bullrigt och sådär. Att man jobbar med händerna och det är ju inte elegant. Men kanske är det så att vi människor har blivit mindre eleganta. Vi ska ha massa olika hobbies, vi ska köra en massa olika kylskåp, vi ska köra gräsklipparen till service och så vidare. Och då blir vi kombimänniskor. Du och jag. Alltså Jaguar, de går balansgång. De befinner sig i ett vägskäl. Antingen så kan man backa tillbaka till de traditionella värden och värderingarna som prestige och sportighet och hålla sig till det. Men vill man sälja mer än 120 000 bilar om året, då finns det bara en väg. Att våga förändra. Det finns en viktig poäng med Jaguar Estate och det är att du kan visa din omgivning att du har lite bättre smak än den. Och också att du har lite mera pengar än den. För det är ju så att du kan köpa en bil för ett par hundratusen kronor mindre som gör ungefär samma nytta som en sån här bil. Men vad är då fåfängen? Fåfängen, den som måste få kosta. Att köra en X-Type Estate. Och det är precis som man kan förvänta sig. En bra väghållning, det är komfortabelt, det är ombonat, det är fint. Man har lagt in lite trälister så att den utger sig för att vara en lyxig, prestigefull, sportig bil. Och det är precis vad den är. Dessutom har den ett litet extra lastutrymme där bak. Estate.